Jag vill tacka GMV samverkanspartner för det gångna året. Jag heter Katarina Gårdfält och jag är föreståndare för Göteborgs miljövetenskapliga centrum, GMV, vid Chalmers och Göteborgs universitet. Jag vill tacka alla våra samverkanspartner. Jag vill tacka GMVs forskarnätverk. Jag vill tacka alla ni som läser vårt nyhetsbrev, ni som besöker vår webb, ni som har deltagit i GMVs olika aktiviteter i form av föreläsningar, seminarier, workshops, lärarfortbildningar med mera. Jag vill tacka er alla för det bidrag som ni har gett världen i form av ny kunskap och mer kunskap för de globala hållbarhetsmålen. Under 2016 så har GMV verkat för att stärka akademins roll för Agenda 2030. Vi har arbetat systematiskt med att samla kunskap från olika ämnesområden för att göra inspel, för att ta fram lösningar för hållbar utveckling. Och hur vi har gjort det är att prata med forskare, industri och myndigheter tillsammans inom olika ämnesområden. Under 2017 så kommer GMV att ytterligare arbeta för att förstärka samverkan mellan olika ämnesdiscipliner. Mellan Göteborgs universitet och Chalmers, men mellan aktörer och forskare runt om i Sverige och utanför Sverige. Vi kommer att arbeta med industri och myndigheter för att ta fram hållbara lösningar som bidrar till att uppfylla de globala målen. Du som är forskare i GMVs nätverk eller intresserad av vad GMV sysslar med är hjärtligt välkommen att bidra till våra seminarier, till våra workshops och till våra möten för att göra inspel på områden som du tycker är viktiga och kanske för att starta samverkan mellan olika ämnesområden som du är nyfiken på och som du tror är viktigt för att bidra till de globala målen. Slutligen vill jag framföra god jul och ett riktigt gott nytt år från alla oss här på GMV. Vi ser fram emot 2017 och för att träffas och arbeta med ytterligare stärkt samverkan för de globala målen.